I realityserien, Ullared, fick tittarna följa med på allt det som hände i varuhuset. En av de största anledningarna att många valde att titta på programmet var radarparet Ola, Conny och Morgan. Utöver att vara kollegor uppfattades de även som mycket nära vänner, och det var relationen mellan de två kompisarna som tittarna älskade att följa. Man kan lugnt sagt säga att programmet inte hade varit detsamma utan dem. Men för en tid sedan kom det ut att vänskapen endast var framför kamerorna och att deras relation inte var speciellt nära. Det var i en intervju med Hänt som det kom fram att Morgan Karlsson och Ola Conny Wallgren i själva verket inte är det radarpar många trott. Under sommaren har livet varit mycket händelserikt för Ola Conny som har förlovat sig med sin stora kärlek Linda Persson. Men för Morgan är kärleken inte en speciellt stor drivkraft och han lever istället som singel. Nej, jag har inte dejtat någon. Jag har inte brytt mig om det, jag har levt enkelt och känt att jag... Nej, det har inte varit någonting på gång, har profilen berättat för Hänt. Dock har han familj på andra sätt, Morgan har nämligen syskon. Idag bor syskonen lite utspridda men håller ändå kontakten, berättar Morgan för Hänt. Jag har tre systrar, en i Okomme och två i Falkenberg. Och vi umgås väldigt bra, vi har kontakt en dag i veckan. Ungefär så att min syster ringer upp mig och frågar hur det är på jobbet och sådär, vi pratar och sånt där, säger han. Han berättar för sajten att syskonen hjälper varandra om exempelvis bilen krånglar, och att han tycker det är en bra syskonskara. Morgan har även haft lyckan att få bli morbror flera gånger om, allihopa har barn, den ena har två barn, den ena har tre och den ena har ett. Den är väldigt bra, den ena hyr garage av mig så honom träffar jag ofta, de andra träffar jag när jag fyller år och när de fyller år och sådär. Det är inte så att vi sitter här en fredagskväll och dricker öl ihop eller grillar, sån relation har jag inte, säger Morgan till Hänt.